Granbarkborren utgör ett av de största hoten mot granskogar i södra och mellersta Sverige. Skogsstyrelsen hoppades tidigare år på att skadorna äntligen skulle minska. Men årets slutinventering visar att granbarkborren har angripit drygt 8 miljoner kubikmeter gran i år. Vilket är lika mycket som i fjol då det var ett rekordår.